Ja, på den i alla fall. Ett personligt meddelande passagerare Fredrik Elvin. Fredrik Elvin, resande till Paris via Köpenhamn klockan 14.20 har väl ta kontakt med informationen i avgångshallen. Det är våran. Ja, det var det säkert. Det kan inte vara något. Det är inte en 737. Här är det en sån här Embraer. Ja. Så blev det alltid en 737. Det var nog inte meningen kanske. Det var nog Embraer från början. Cityhopper kallas det. Mm. Men det är den. Mm. I alla fall. Där den går rakt där. Tjock i. Den går in på. Inte i. Nej, den kanske kommer in. Nu svänger Det är den. våran. Den ska komma hit. Kolla. Det är som att påminner om det som är passerat. Ja? Cityhoppers eller så där. Mellan städerna. Ja. Det är småflyg. Ja.